Crab time! Crab! Filmado! E crab time! Crab! Olha aqui! I'm getting a handbag for a cab! Mas eu faço! Não ri, não ligue por isso, não! Cadê a minha pai? Está aqui na turma! Ai! Não é smitter, não pode me falar. Ah! Ah! Hallå, den är hårdare än en mellanstadieelev. Aj, aj, aj. Det här är då Jens. Kör fort! Det krabbas lite. Ah, hallå, eller? Akta kameran. Så. Aj! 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 Den är bysmuskeln! Aj! Som en tjej! Det här är manligt! En del åkte ut! Nej, vi har med den igen! Seriöst, den upp runt! Så här! Lillklon! Va? Hur kändes det? Vad såg du? Det var det här! Nu kör vi! Nu kör vi! Tjena det! Du spelar Operation Landkrabba! Nu kör vi! Det är fart! Det är ju skit! Hoppa ut så! Okej, skynda med hoppande! Ja, vi rullar! Shit, vad ska jag göra? Borda! Åh, han gör klar det! Okej, hej då! Hej då! Hej då! Kör efter dem! Ja, men vi kommer inte hålla deras tempo. Nej.